Axel Thelin som gör matchens första mål. Det är en drömöppning för Sverige på Jansson. Vilken start vi får på den här matchen. Och det är reducerat totalt till 1-2. Det här kan minsann chocka våra franska vänner. Kolla den spänsten han kommer upp med. Oerhört bra kraft. Kulusevaj är inte nöjd med det markeringsspelet. Fantastiskt fin nickat. Och så nära håll som Kentar. Ett toppsäventyr framöver. Ny chans här. Och den är mål! Sverige har flytt! Gör 3-2 totalt. 3-0 i den här matchen. Bollen, den bara glider förbi mållinjen och in i mål i princip. I det blöta gräset. Milosevic är den som är gladast av alla. Vi ser hörnan igen. Det är en ganska hög hörna. Och frågan är vilken svensk spelare som är sist på den där. Det ser ut som det är riktigt, men att det betraktas som ett självmål. Ja, det ser så ut för Guidetti. Här kommer hörnan för Sverige som svarar riktigt bra på det här målet. Kommer in och Kalil in mot Milosevic. Oh! Tänk att fransmännen som har varit så oerhört...